God eftermiddag! Jag är er nya statsminister. Jag heter Louise Halvardsson. Och det här kanske kommer som en överraskning för er, men jag har precis begått en statskupp. Men oroa er inte, vi har fortfarande demokrati i det här landet. Till och med direkt demokrati. För jag har kommit med 7 nya lagförslag som ni ska få rösta om här i eftermiddag. Så efter varje förslag så får ni rösta ja eller nej. Är alla med på detta? Ja. Ja. Här är förslag på årets nya lagar som träder i kraft 1 mars. Lagförslag nummer 1. Alla medborgare över 6 år, oavsett sysselsättning, är skyldiga att under en vecka byta liv med en annan medborgare. Bytet ska ske med någon som tycker och tänker radikalt annorlunda jämfört med en själv. Detta administreras av ett AI-verktyg som kan läsa våra tankar. Så, vad tycker vi om detta lagförslag? Byta liv med en annan människa? Ja eller nej? Ja. Jag ser det som att det här lagförslaget är genomklubbat. Jag hörde mest ja. Mycket bra. Lagförslag nummer 2. Allmän värnplikt avskaffas och istället införs allmän vårdplikt. Alla arbetsföra medborgare över 18 år ska arbeta 12 månader inom hemtjänst eller annan vårdinrättning. Och de som av särskilda skäl ansöker om människofri tjänst får rengöra toaletter och sortera avfall. Så lagförslag nummer 2, allmän vårdplikt, ja eller nej? Ja! Lite tveksamt det här, jag tror det blev ett nej tyvärr. Men vi går raskt vidare, lagförslag nummer 3. Mellan 1 mars och 1 november 2024 ska alla vapen vila, inklusive knytnävar. I nödvärn får vattenpistoler användas. I krigsdrabbade områden släpps böcker istället för bomber. Så vad tycker vi om vapenvila? Ja eller nej? Ja! Ja! Ett tydligt ja! Då har vi lagförslag nummer 4 som är lite invecklat. Det är i flera led. Men det börjar så här. Alla medborgare ska skyndsamt radera sina sociala mediekonton och istället idka kontakt IRL, in real life. Och beroende på intresseområde finns följande alternativ. De matglada ombeds att visa sina grannar vad de ska äta till middag och erbjuda dem att delta i måltiden. De djurvänliga ombeds att byta ut väggarna på slakterierna mot glasskivor och bjuda in alla köttätare
att titta. De debattglada, eller debattgalna, ombeds gå ut i skogen och skrika på vassigt träd tills de blir utmattade. Och sen kan de diskutera under bar himmel. De isvaksfrälsta ombeds åka till Sahara utan kamera. De karriärkåta ombeds sätta sig på en bänk och sitta kvar där tills ett nätverk uppstår. Så, vad tycker vi om detta? Radera sociala medier, ja eller nej? Ja! Ja, det var ett enhälligt ja! Så kom igen nu, ni har bara till första mars på er innan den här lagen kommer gälla. Så. Ja, lagförslag nummer 5. Arbetstiden kortas för samtliga arbetsföra medborgare till 4 timmar. Övrig tid ska ägnas åt dans, kreativt skrivande, måleri, musik, skådespeleri och fångande av fjärilslarver i fantasin. De som redan ägnar all sin vakna tid åt dessa aktiviteter ombeds jobba på sin verklighetsuppfattning 2 timmar om dagen. Så, vad tycker vi om detta? Förkortad arbetstid, ja eller nej? Ja! Ja! Då fick vi igenom den lagen också. Och lagförslag nummer 6. Det är egentligen ett straff. Den som bryter mot någon av lagarna ovan döms till att på livstid sitta i en bubbelpool och dricka bubbel och babbla och aldrig någonsin ta sig ur sin bubbla. Så, vad tycker vi om detta straff? Livstid i en bubbelpool, ja eller nej? Ja! Mycket bra, då gick den lagen också igenom. Då har vi en sista och 7:e lag här. Den 1 november 2024 ska jorden tillfälligt evakueras till Mars. Hur detta ska gå till är sekretessbelagt. Allt ska återgå till sin ordning 28 februari 2025. Så, tillfällig evakuering av jordens befolkning, ja eller nej? Tyvärr, det var lite svårt att få igenom den här lagen, men vi har i alla fall förkortad arbetstid och inga sociala medier att se fram emot. Och så här i kristider så vill jag påminna alla om att ständigt bära med sig en toarulle. Det är mycket, mycket viktigt. Hoppas du mår bra. Hoppas du har fått vila från din vapenvila. Hoppas du känner dig fredlig. Hoppas du har upplevt något heligt. Hoppas du har helat din mat. Popcorn.
Någon som hade mycket hopp var jätten Vist, som skulle på fest på andra sidan Vättern. Och så slängde han iväg en grästuva och liksom hoppades att den skulle hålla för hans klumpfötter. Han bara tog en extremt stor risk när han slängde ut den här tuvan i Vättern. Och den höll. Och det kallar jag för hopp och mod. Och det är det vi behöver i dessa tider. Nu har jag tappat hoppet. Ah, det har blivit en groda utan ben. Att vi skulle bunkra lite mer kultur istället för toapapper. Jag tror att vi kommer längre om vi proppar våra skafferier fulla med böcker. Lagen. Hoppas du fångar dagen. Hoppas du fångar fjärilslarver i fantasin. Hoppas du har en 4 timmars poesi stund. Hoppas du hoppar högst. Hoppas ni vill applådera. Och vad är då ledordet för småligt? Kan